inte. Men vilket tåg det här. Hela. Hej och välkomna till Sug och Svälj. Det här är min kära vän Nathalie. Hon har en jättetrevlig blogg som jag tänker länka här. Jag vet inte om jag kan göra en klickbar, men annars finns länken i beskrivningen. Våra pojk- och flickvänner, säger man så. Det som att vi hade flera var. I alla fall, de har varit och köpt smaskiga grejer som vi ska suga upp med ett sugrör. Utan att se vad det är för någonting. Sen ska vi lista ut vad det är för någonting. Och den som listar ut det först behöver inte ta ett straff. Precis. Men gissar man och har fel så får man straffet. Så kör vi. Och det kan ju ha varit ett misstag att låta dem vi bor med, speciellt i karantäntider, och välja det här. Hittar du det där då? Ingefärsjock. Det blir bra. Fandasjus, det är det. Ljummet. Ja, ljummet ännu. Här finns ju många möjligheter. Musslor. Gud vad äckligt. Mycket bra. Det blir kul. Jag tar den. Du tror på dem, men jag tror inte. Jag tror inte. Jag känner. Jag har varit inte en drömflickvän under karantän. Så att jag känner att det här får jag jämföra nu. Okej, straffen vi har. Klassiska musfälla. Permanent ögonbrynsfärg gör en unibrow. Sen måste vi titta på det mildaste straffet. Röd hårfärg. En slinga eller två. Brun sprayfärg. Brun tå. Vi har ju fler färger. Vi har tre färger. Vi har röd, sen har vi den här rosa peach typ. Sen har vi en grön färg. Sen har vi permanenta markers. Mouth guard. Den här som man ska ha i munnen. Man ska blåsa upp en ballong. Och man ska äta en kaka och dricka vatten. Ska vi dra igång med... Ja. Nummer ett. Okej, så vi bara köra då. Oj, jag är jättenervös nu. Ja, men vi kör bara. Ett, två, tre, sug och svälj. Det gör ont nu. Nu gör det ont i min hals. Vitvinsvinäger. Nej, just jag glömde bort att vi skulle gissa. Nej, då måste jag ta en straff. Nej, det här eskalerade så fort. Men vad kan vara värre än det där? Du dricker inte vin. Nej, jag vill inte ha det här vina. Ja, men jag tar ett straff nu då. Jag tar en kaka. Kolla in den kameran. Yes! Mouthguard kaka. Nej, det är inte gjort. Man. Ska jag tugga? Åh, äckligt! Allting är äckligt. Ett, två, tre. Sug och sväl. Det är någon form av juice. Jordgubbsjuice. Det var inte min gissning. Jag tar tillbaka. Åh, jag känner igen den här smaken mycket. Blåbärssoppa. Fan, okej, nu har jag gissat klart här. Nu har du fan chansat tillräckligt här. Tranbär. Gud, nu känner jag mig lite skakig, för det här kan vara vad som helst. Nej. Permanent marker. Permanent marker. Ja. Permanent marker. Jag gillar att de är här. Ja, det är ju också. Botox finns inte av anledning att ta bort dem. Så. 6 till. Dela gärna klippet så jag kan bli makeup artist. Round 3. Ja. Fläcker du här? Sug och svälj. Det är majonnäs. Fan vad gissade jag! Fy fan vad äckligt! Är det jag som ska straffas igen då? För att jag är snabb. Det är så jävla äckligt. Jag måste ha käften. Jag vill ha musfällan vill jag ha. Ja! Det är jävla sjukt! Filmationer, guys. Affirmations. Det här kommer göra jätteont ju. Det kommer nog göra ganska ont. Det gjorde jätteont. Ingen fisk nu. Jag vill inte ha någon fisk. Så det var så här. Åh fy fan. Gott. Nej. Musselspad. Nej. I like them muslims. Nej men fy fan vad äckligt. Det godaste hittills. Tack Mogge. Men fy fan, säger jag bara. Nu vill jag ha matgård. Det är nästan så att jag tycker att du är tvungen att kolla på mig när jag gör det här. Varför då? Jag svarade rätt. För klipp inte ut den där.
Är det klart? Nej, men fy fan. Nu är det fan du som ska straffas lite här. 1, 2, 3. Sug och svälj! Öl! Yes! Nu är det du som ska ta. Ja, men jag är helt orädd. Jag bara... Röd hårfärg. Varför den röda hårfärgen? Yes! Är jag som ska göra på dig? Ja, jag kan göra på dig om du vill. Du, det här kommer ju bli episkt. Är det coolt? Ja, tror jag. Blir jag fin? Titta, åh jävlar, det här blir fan skitbra. Jävlar vad rött det är. Sur och svälj. Kallt kaffe. Ja. Yeah. Yes! Fan! Det var ju gott. Hoppas du får en till färg. Permanent brun tå. Ja! Permanent brun tå. Brun tå är ett ord. Inte permanent brun tå. Jag skulle skriva permanent brun tå. Brun tå. Åh, usch. Titta, där fick du två! Hej! Ja, kör. Varsågoda. Jag vet inte vad som händer i min mun. Lägg på det. Jag har det på tungan. Jag har också på tungan. Nej! Jag kan inte säga. Gurkspad. Nej. Yes. Det är en ingefärashot. Ah, ingefärjävel. Unibrow. Kom igen. Fy fan. Så ska du göra det på mig. Du gjorde det här på mig. Ja, men jag, tänk nu på att jag var snäll. Jag vill inte ha ett sån här stor unibrow. Lugnare, vad är det som händer? Varför ser du så där? Vad är det som händer? Fan! Fy fan för det här. Imorgon när jag ska ha någon form av Skype-möte bara... Tjena! Och så får jag väl blått hår också. Men tänk på min tå, den är permanent brun. 1, 2, 3, sug och svälj. Den har trögt, jag får inte ens upp det. Ketchup. Nej. Ah! Rosa hårfärg. På en handskjävel. Tycker du att det här blir fint? Nej. Nej, då känner jag mig nöjd. Så är jag klar. Vad fan! Ska jag gå och tvätta bort mitt unibrow? Ja, gör det. Känner jag ändå. Det är rätt stark look. Men jag tycker det är en stark look. Det är som någon har tryckt en sån här cigarett. Ja. En brun tå. Okej. All right. Nathalie, min kära vän. Sug och svälj. Ja. Soja, det är soja. Fy fan, vänta, det är soja. Fan. Här, ta. Mouthguard ballong. Ja! Ja. Det är spännande. Hur fan ska det lägga till? Straff nog för mig att se det här. Sug och svälj, min vän! Vaniljsås! Vaniljsås! Jag fick precis upp din mun nu. Ja, jättegod vaniljsås! Jättegod, Laura. Det var bra avslut på sug och svälj. Trippord och koll, Laura. Tricoloren! Om den ska vara här eller bakom det rosa. Hej! Den! Han mår inte bra, va? Hur mycket ska du ha på sug och svälja den här? 7 miljoner. Det gör jag faktiskt. Jag har inte då. Åh! Oh, det smäll då! Det är färgen som luktar, inte min fot. Alltså det här blir fan fräsigt. Är det så? Jag tror att det där faktiskt blir bra. Jag är rätt nöjd. Ja, så blev det. 5-5 lika. Vi får köra en rematch med det. Tack för att du tittade allihopa, och vill ni se bakom kulisserna får ni gärna gå in på Nathalies vlogg där hon har gjort en vlogg av allt det här när vi har satt upp på förberedelser, köp etc. Så ja, subscriba, likea, kommentera, ses vi i nästa video.